ska det bli gott med croque monsieur. Parmacka kan vi säga också. Jag har med mig så här mackjärn som man kan köpa i friluftsbutik eller hitta på webben för att göra mackorna ute i skogen med. Det första vi ska göra är att vi ska ta en tomat, skiva den några bitar. Så där. Tar vi två stycken mackor. Lite brigott. Ja, det är ju viktigt att man kollar så att det inte råder en eldningsförbud om man ska elda i skogen. Och framförallt ha en vuxen med sig. Så att det är tryggt och säkert. Lite dijonsenap. Här ska man passa sig så att det inte blir för mycket, utan lite lagom är alltid bra. Lite lagom är alltid bäst till och med. Sådär. En liten ost. Sådär. På med en skinka. Pricken över dit. Toppar med en liten tomatskiva. Så bara klappa ihop de här mackorna. Sådär. Och så ner i mackjärnet. Så ner med mackan. Och så stänger vi. Sådär. Då är det bara på elden. Och vänta. Ska se om den här börjar bli klar. Ja, den ser faktiskt riktigt bra ut. Den här tar vi. Sådär ja. Hur gott ser inte det här ut då? Va? Ska se om det är gott också. Haha. Vill du ha mer recept och tips, gå in på alfedesis-alacarabra. Snart. Vänta lite. Nu. Oh!